Fan vad man önskar man kunde bara sticka in handen genom skärmen och ge någon öppning. Ja men hur är det som händer på Sampe och välkomna ska ni vara till en ny liten Road to Global video idag. Där kör vi Adde. Tjena. Innan vi kommer in i videon lite längre så vill jag bara passa på att säga att just nu så har jag ett lite samarbete med stickwrap.se eller .com. Kommer lämna deras logga här uppe på videon någonstans. Gå in på den hemsidan om ni vill göra era egna stickers eller beställa andra liksom coola stickers. För de har väldigt nice grejer helt enkelt och det är väldigt lätt och simpelt liksom att göra era egna stickers med den här hemsidan. Jag kan lämna en länk i beskrivningen om ni vill gå in där och kolla vad man gör. Och stickers är liksom klistermärken för er som inte vet. Men... yes, skitsamma, nu kör vi. Så glöm inte att lämna en fet tumme upp om vi vill se mer av den här serien. Så ska vi vinna helt enkelt. Det kanske blir Global Rank Up. Vi får se. NHS är bakom dig. Nice, shit. Nice, dude. Han plantar. Och det var ju två kor. Hallå, han är bakom. Nej. Oh my god, vi höll fotboll. Nice, jag kommer nog be mig. Alltså, oh my god, vad han tar mig. Jag flyger alltså. Ja, nu vinner vi. Kom igen nu. They know you're coming. Alltså, dude. Time. Alltså, är Nova eller? Ska han snika med hela... Ajo! Här behöver jag inte... Men hallå? Han kommer dö... anyway, alltså. Nu håller han med AP, kolla. Jag vet allting som händer i spelet. Jag kollar det. Nej, nu får vi fan börja vinna lite riktiga runder. Vi har bara vunnit stol och ekorunder alltså. Steps B. Ska nog bli B. Och så... Blue, what the fuck? You don't need to sneak all the time. Alltså... Blue. Alltså... Jag blir arg. Jag blir så arg. Let go, fucking shit. Oh my god, blå. Du måste inte... Kolla, nu kommer stå och vänta skit länge här. Sen om typ 20 sekunder kommer han komma och döda han. Så han stått där helt onödan. Ja, yes, det var exakt det jag sa. Jag kollade igen. Blå, alltså. Han får fan skärpa till sig. Alltså, herregud. Vad fan är det Nova, eller? Ja, oh, man kan ta där med lite tur. Nice. Kort. One main. Last main. Right side main. Fire, you got fire. Nice, well played guys. Hur fan vann de där rundan? Hur? Jag sa ju det, med lite tur så går han. Nej, han, he's tagged with the op on B. Fan nu. Åh nej, ja det blir B. B. Alltså, kan han hålla käft nu? Jag blir så jävla lack på honom. Alltså, vad är problemet? Hello. Jag mutar blå sånt, eller så kickar man, för jag blir så jävla trygg där alltså. Så alla kills han har är exit frags. Ja, och han sitter och klagar på sig liksom. Antingen trading frags eller exit frags, jag vet. Han har verkligen noll impact. Så nu vill jag säga. Oh! Man blir så jävla lack på honom. Rysar, sitter hemma bara, Hunkars förstör CS Games. LOL. Hur kom han upp dit? Blå! Okej, jag fick en i alla fall. Om vi ser blå gå någon annanstans än AM nu. Alltså då kanske den här karambiten flyger in i hans rygg alltså. Alltså, de plockar oss som myggor alltså. Fan vad man önskar man kunde bara sticka in handen genom skärmen och ge någon lösning alltså. Alltså han säljer mig på blocket hela tiden alltså. Här kolla, där är en kille bakom AD igen. Jag ska nog vänta tills han dör så jag kan ta. Kolla, han sitter och slår sig själv på bröstet. Bara, jag har 15 frags. Hey blue, I can camp in spawn as well and kill the rotate every fucking round as well. Yes. But I won't do anything for the team. Kolla! Now let's do a very nice comeback. Thank you blue. Ja men det är inte alltid lätt med ryssar. Men ja, bil och bil! Men... Adrian! Jag vet inte vad bil är! Okej, så hallå då gott folk. Nu är vi inne i game nummer 2 och yes. Vi får hoppas på bättre nu. Okej, vi är tre ryssar. Blamer och Stalky-klanen är ryssar. Nu, vi kommer tre ryssar, vi kör på Dust 2 och Dust 2 är väldigt känt för att vara just en ryssbana. Ja, bomber här. Han är död. Nice, very nice. Förra game så behöver vi CT och vann pistolen också. Men ni såg hur det gick. Fan vad bra alltså, två enkla runder alltså. Det gillar vi. Det like us. Vad har vi kommit med för folk? Vad man gör? Lång, nice. Ska man muta han eller ska man vara glad att man har en glad ryss i laget? Alltså what the fuck, vad har han för bild? Vad har han för jävla bild? Åh,
Nej, nu brejs, du brejs. Vart är han? Rampen. Och vad skriker han om? Nej, va? Oh my god, nästan. Åh, oh, vad nice! Alltså. Alltså, what the fuck? Åh, oh, den där timingen! Nej! Och så dör jag! Alltså, ryssar måste nog fel i huvudet. Säger deras morsa när de föds, det första bara suckar. Oh. Ja, nu tänker jag såhär, ryssar är dumma i huvudet alltså. Tänk om Putin fick bestämma hur det skulle vara i världen. Vad köper han för vapen? Vad köper Flamer för vapen? Alltså? Jag vet inte. Han kunde köpa en fucking F4. Nej. Men vad snackar han för språk? Jag blir boostad så. Kommer upp där så snabbt man bara kan. Ja, och så han står över techni och får ju räcka mig. Mamma. Den här snusen kan vara det äckligaste jag haft i munnen på hela mitt liv alltså. Nice, defuse. Sju vann med den här. Jag vet inte av den, jag har ingen aning. It's AVP here, AVP here. Vi vann en ekologisk Adrian. Varför fick jag vann det ekologiskt? Ja, det är så jävla sant. Boosa mig, du ser vad jag får vapen. De man fuskar säger det. De går ben ut. Oh my god, han står där, han är 73 minus. 99 får han bli istället. Och vad händer? Rock me one weapon, last round. Thank you bro. Han är fan inte min bro. Nej. Guys, rush B. Take the bomb and rush B. I'll go mid. Guys, just do it. Rush B. Just do it, rush B. Har stannat här? Båda har stannat, kör! Jag dödade en långa. Last mid. Oh my god, han hoppar och får mig i luften HS. Om vi har det här gamet, alltså jag vet inte var jag tar vägen alltså. Någonstans bort från Ryssland alltså. Alltså kan Valve sluta göra såna här äckliga uppdateringar alltså? Ja, verkligen. Alltså, låter man skiter på sig varje gång man får sluta an. De som tycker det är nice, jag förstår verkligen inte. Han är taggad. Nej, alltså va? 98 i mid i två hits. Bra, CT nu, där har du. Fucking camouflage alltså, man kan inte se han i CT-spawn. Low HP. De kan aldrig säga hur low han är, bara low HP, för de kan inget annat. Han är fucking T-spawn! Han är T-spawn alltså! Vad är det för ställen och pushar? Vad går han? In T-spawn någonstans, eftersom deathcam så valv. Oh my god! Varför går han ens om bomben är T-spawn? Nu förstod jag att, aha, bomben är inte här. Alltså... Nej, det är... Minus 3 сделал. Вы минус 2 можете сделать, даун, сука. Åh, oh, nej. Стреляй. Давай, давай, först jag hör. Han har pushat lower. Ah, det är jätte. Va? Du har rått på 64 fucking kick. Ah, asså. Nej. Minus 3 Ska han skylla på oss nu? Vad säger han? Jag orkar inte. Nej! Go! Shit, borgar nu. Kolla min ping. Alltså jag hatar mitt liv. Jag hatar det. Varför laggar det så jävla mycket? Som det har varit, vet du. Go B. Run with knife, go B! Run! Go B! Är du dum i huvudet? Alltså, oh my god, dude. What the fuck is your problem? Och nu går det bättre, nu är det 10 sekunder kvar. Ja, men vad bra.